Ja, först blev det bokglada hälsningar från Missångerträsk. 2011 var det, va? Ja, var det precis. Det? Och sen blev det film. Nu. Nämligen blir det film. Ja, och den har premiär ikväll och det är inga mindre än bokens författarinna Martina Haag och den, vad ska vi säga, ja, affischpojken Ola Rapace. Ja, så kan man säga det. Som är ju en man som är lite, vad ska jag säga, murvlig i början av filmen, men sen plötsligt skit så skit i att beskriva. Ja, men jag tänkte att vi skulle titta på en scen, jag ville förklara. Scen. Här är ju filmen. Det var nästan omöjligt att få honom att sluta när han väl hade börjat. Vad har du gjort? Kliar så förbannat under masken. Gud, vad bra det blev. Det är nästan så att det fanns en riktig kille in i den lurviga troll. Alltså, nu väntar jag på något vis att du såg ut som ett troll förut, men... Tyckte han om det, fisket? Ja, absolut. Jag skulle prata med dig, Jocke, om jag undrar om du vill äta middag med mig. Så kan jag berätta om min plan. Jag ska föra upp till sommarvistet. Ja, Martina, välkommen. Ja, tack så Lisa, mycket. Välkommen också. I vilket sammanhang var den här scenen? Det här är en film som heter Glada hälsningar från Missångerträsk. Ja. Som har premiär ikväll. Och det är en bit in i filmen när renskötaren Jocke då har precis rakat av sig sitt väldigt, väldigt stora skägg. Mm. Och det är det ögonblicket då tycke uppstår, kan man säga det? Ja, men det är liksom lite den där klassiska som man brukar göra på brudar, att de jobbar på bibliotek och glasögon och uppsatt hår och så plockar de ut nålarna och bara, men du är ju beautiful liksom. Vi vänder lite på det. Dyker ner i poolen och kommer upp. Ja, vad är det för film man gjort? Du är regissör till den här filmen. Att jag förlåt, du har regisserat den här filmen? Ja, och bara säga att jag inte... Ja. Och har bakom dig också, inte minst TV4s nuvarande succé Modus. Ja, som sågs av typ 1 miljon människor. Ja, fantastiskt. Sucker på den. Men just den här, hur skulle du beskriva den här filmen? Nej, det är en romantisk komedi. Komedi skulle jag nog säga. Mm. Kanske mer komedi än romantisk, men också romantisk. Nej, men det är en feel-good-film som vi har gjort och... Ja, jag tycker det är jättesvårt att beskriva det man själv har gjort, faktiskt. Det får andra göra. Men handlingen kan vi beskriva. Det handlar om en kvinna som har väldigt kort tid på sig för att hon vill adoptera ett barn. Och då får man inte gå över en viss ålder och sånt där. Så att hon måste snabbt hitta en snubbe och gifta sig med. Hon har 30 dagar på sig. Exakt. Och råkar låsa fel kille. Ja. Så hon har 30 dagar på sig att få en kille som typ hatar henne. Att ett, så här, inte hata henne och två, vill gifta sig med henne. Ja. Så att det går undan. Det här var ju en bokplott från början, så att säga. Hur uppkom själva den idén? Nej, men alltså, det var som en trestegsraket. För jag hade en kompis som höll på att ensam adoptera från Kina. Och reglerna ändrades ju ganska, såhär, inte över en natt som det gör i filmen. Men, och sen så var jag ute och sprang. Och så kan inte jag tänka på att jag springer när jag springer. För det blir så tråkigt då. Jag måste tänka på något annat. Så började jag tänka såhär, att jag borde skriva något om två systrar. För jag är så nära med min syster. Och sen så har jag också själv bott upp i Skellefteå och jobbat på Västerbottens teatern just det där. Och kommer upp och bara säger, det är bara kallt, jag vill inte ha mössa för då får man ful frisyr. Och sen ett år senare så åker jag hem i full skoteroverall som jag fortfarande har när jag hämtar barnen i plugget. De hatar att jag har dem på mig. Så att det liksom är den resan och det får också Nadja i filmen göra. Ja. Men hur är det att jobba med Martina? Martina har ju liksom både skrivit manus och är huvudrollsinnehavare. Det är ju hennes rulle. Vad har man att säga till en sån regissör? Jo, nej, men man behöver en regissör också faktiskt. Man måste ha ett öga utifrån. Det har varit väldigt kul. Martina är ju galen på ett positivt sätt, tycker jag. Och jag vet ingen som Martina. Kan du borra den här galenskapen lite, tror jag? Vad består den av? Men vi hade ju våra meningsskiljaktigheter ibland, som man har. Men jag tycker det var kreativt och bra. Att vi liksom... Ja. För det stora problemet ligger väl egentligen hos dig, som har skrivit manuset och släppa. Ja, men det var vi ganska överens om. Att så länge kameran inte har börjat rulla, då är manusförfattaren i rummet. Men så fort vi börjar filma, då kan inte jag hålla på att lägga mig i. Liksom. Men hur lätt är det då? Eller hur? Ja. Bara, det finns ju inte en chans väl. Nej, men Lisa är ju som så trygg och lugn och bra. Sådär, så att det, hade hon varit helt knäppt hade jag nog fortsatt att lägga mig. Men det är ju en rolig genre. Men hur står sig liksom, statusmässigt romcom jämfört med alla andra film som görs i Sverige idag, tycker ni?
Det är inte det kreddigaste att hålla på med, liksom, sådär. Men det är inte för dem vi gör den här filmen, utan det är, vi vill ju att folk ska skratta jättemycket och ha en varm känsla i magen när man går därifrån. Och gärna ha så här, liksom, lite, åh gud vad jag garvar, sådär. Du skrattade lite för mycket där. Jag? Ja. Nej, men jag bara skrattar, för vi får den frågan hela tiden om hur har samarbetet varit och så. Men Martina har ju faktiskt valt mig. Och vi, det var ju så att i vanliga fall så Martina kastade mig för den här filmen. Och, det, och sen har vi har hållit ihop. Mm. Där uppe i Jokkmokk, i kallt och vått och torrt och allt som har varit. Men satsas det för lite på romcom i det här landet? Ja! Nej, men gör inte det. Nej, men jag tycker inte det är så roligt. Alltså, det är särskilt liksom... Vad är debattinlägg behöver... egentligen? Ja, exakt. Det satsas för lite. Nej, men jag tänker just det där att om man liksom bara vill bli glad och få skratta så där, så är ju romcom en väldigt mysig genre liksom. Mm. Det finns ju så himla mycket att vara ledsen för här i världen, så då kan man försöka vara lite glad också. Så. Låt oss då bli lite glada och så tittar vi på en till scen ur filmen. Nej, men hej! Det var inte igår, Sicka. Hur är det med dig? Ja, fan, det är väl som vanligt. Vi kan ju ta en fika och prata gamla minnen. Far åt helvete. Jag tycker inte om att prata om stenålder. Du är dig lik, Sicka. Men det var trevligt att se dig. Ja, passa på att titta då. Tore, han är död. Så du kan ju slå en signal. Ja, det är bra. Sickan! Yes. Kul att se dig på bra humör. Hörru du, jag är inte alls på bra humör. Vera var hans ungdomsflamma. Var så kär att hon ska tappa huvudet. Har du varit för dum trams? Jag har väl aldrig varit kär. Jag måste förälska att han ska rasa halva pekfingret när han ristade in deras namn i klockstapeln. Klockstapeln? Och Sigvard var med och drog järnvägen genom frostkapen. Så en klockstapel på fjället och den där stapeln med Sickans inristning står kulturmärkt och solagen nu. Tyvärr valde Vera Tore i grannbyn istället. Ja, men han är död nu, jävla idiot. Bert-Åke Varg. Ja, denna Bert-Åke Varg. Bra dialekt också. Ja, eller hur? Ja. Körde ni det? Han är från Västerbotten. Ja, han ja. Men alla, jag menar, Ola pratade ju också. Ja, han hade... Körde ni det mellantagningarna också? Röstcoach. Hade vi. Aha. Har ni fått några reaktioner ifrån norröver? Ja, faktiskt. Det var jätteläskigt. Vi hade smygpremiär i Jokkmokk för stor del av filmen spelades in där. Mm. Och vi satt i ett hav av liksom samer som bara sa, aha, och vem är det här nu som ska komma och göra film om renskötare? Mm. Och liksom så här. Men först då var de ju lite så här, men sen så när de börjar liksom, när de här skrattvågorna rullar och de vänder sig om och gör sig tummen upp och sen så fick vi massa renkött att gå. Det var väldigt nervöst. Det var faktiskt härligt för vi var ju väldigt noggranna med när vi gjorde filmen att vi skulle göra rätt för oss. Så vi lät dem läsa. Vi hade samer både framför kameran och bakom kameran. Okay. Och de var jättenöjda och glada och tyckte att äntligen får vi bli skildrade med lite humor och kärlek och inte bara svart och tungt och svårt samervärlden. Vad bra. Så det var faktiskt otroligt grattis kul. Grattis till det. Ja. Vi tackar så och mycket. Och lycka till på Loch Ness maraton imorgon. Ja, det ska bli jättebra att få göra något annat än bara lopp. Du ska ju springa maraton. Ja. Är det imorgon? Nej, jag åker imorgon. Ja, okay. Så det springer över imorgon om du ska sitta och skicka mental energi. Är det över hedarna? Det gör jag så gärna. Får man whisky då i, på kontrollerna? Jag får säga att jag måste dricka whisky, så jag får väl göra det. Ja, det tycker jag. Det är aldrig för sent att göra det. Börja. Lycka till. Lisa Sive, Martina Haag, tack snälla för att ni kom.